Tänk dig att en dag så har du ett arbete, men du blir uppsagd på grund av arbetsbrist och du går utifrån ditt arbete på grund av arbetsbrist. Nästa dag eller nästa vecka så kommer någon annan och gör det jobbet som någon har sagt att det var brist på det, det fanns inte längre. Det är klart att det upplever man som en oerhörd kränkning utav sin rättighet och lagen om anställningsskydd och inte tänkt att fungera så. Så det här problemet måste vi komma till rätta med. Vår lösning på det här nu, den här situationen som vi är i nu, det är ju först naturligtvis att förslagen på löneökningar måste upp så att vi kan skydda reallönerna. Sen måste frågan om bemanningsföretag lösas på ett bra sätt. Och det enda vi vill komma åt är precis det här missbruket, den här kränkningen. I de fallen, inte att förbjuda bemanningsföretag, det är inte det det är frågan om. Och det är därför inte heller något veto som arbetsgivarna säger. De säger ett fackligt veto, det är inte det. Utan vi vill lösa just de här problemen med missbruket av bemanningsföretag. Ja, det är ett väldigt allvarligt läge nu, det är det, för att vi har inte alls kommit så långt som vi hade kommit 2007. Och avtalet löper ut den sista mars. Har vi inte hittat någon lösning innan den sista mars här nu, så då finns det också risk för att vi hamnar i en konflikt. Och då gäller det inför den, från och med nu naturligtvis hela tiden, att hålla ihop. Det är vår sammanhållning som avgör hur vi lyckas i avtalet och arbetsgivarna måste se det. Vi håller ihop. IF Metall 1, det finns bara vi nu och då ska vi lyckas.